Isshowen Christmas on Ice är en konståkningsgala som går av stapeln lördag den 20 december i Coop Arena. Den förre idolvinnaren Marcus Fagervall och hans stjärnorna på iskollega simmaresset Lars Frölander är inbjudna för att visa upp sina bästa konståkningsmoves på isen. Och Marcus kommer även uppträda. Vad ser du mest fram emot i Christmas on Ice? Det blir ju fantastiskt kul att få spela låtarna. Två stycken låtar som kommer att tolkas med konståkning. Det känns ju helt magiskt att få se hur de upplever musiken. Det är mycket blandade känslor. Det är lite ångest faktiskt, för att det är ju 6 år sedan vi var med. Och då tränade vi varje dag i 4 månaders tid. Och nu har vi liksom, det har regnat i Stockholm. Vi har knappt fått någon istid. Så vi är jävligt ringrostiga. Hur mycket tänker du ramla? Jag vill ju inte ramla, men ja, vi får ju se om man klarar mig på fötterna. Det är det som är målet i alla fall. Vi har ju några gäster i kvällens program. Mm. Bandet Tiger Bell. Mm. Känner du till dem? Ja, jag känner till dem. Lasse, hur mycket älskar du Tiger Bell? Mer än någonting annat faktiskt. Så därför så tänkte jag ju att eftersom att ni är så duktiga på konståkning så ska ni få göra några piruetter som verkligen symboliserar tjejerna i bandet. Mm. Är ni med? Ja. Ja. Okej, hur tänkte du där? Jag tänkte att Lisa ser ut som en liten blyg, fin, outvecklad svan som nu blommar ut äntligen. Fantastiskt. Wow, vilken grej. Hur tänkte du? Ja, jag tänkte att Kanan har en sån innerlighet i sitt spel och hon omfamnar hennes sätt att musicera. Ja. Och men man kände ju verkligen där. Mm. Okej. Okay. Vad snygg. Hur tänkte du där? Jag tänkte lite full med energi, kraft och så på väg någonstans. Det är Lovisa det. Ja, Lovisa känns som att hon är en tjej som är på väg någonstans. Kul. Wow! Okej, okay, det där var ju nästan den bästa av dem alla. Oj. Och Lotta fick den? Japp. Och hur, varför då? Ja, men det är mycket som händer där. Hon håller på med mycket grejer och sådär. Jo, det är mycket där. Det var mycket. Ja. Det där den var snygg. Det var maxat. Ja, men den var himla snygg. Tack. Vad duktig du är.